Del 7 av kampanjen. Då ska vi ägna oss åt piratverksamhet. Så bakgrunden är ju att vi har i princip slagit ut hela San Bolivaros luftförsvar. Så de har en halvfungerande rapieranläggning och kanske på San Enrico, och de har ett rapierbatteri på Valverde, men mycket mer än så har de inte i form av luftvärnsrobotar. Sen har de ju en massa kanoner och så vidare, men och deras långräckviddiga radarer är bägge två utslagna. Så de har flyg som får agera lite i blindo, så att säga. Men San Bolivar har ju allierade, och de här allierade har bestämt sig för att skicka två kompletta batterier med HQ-7 luftvärnsrobotar, som är en kinesisk kopia av det franska Crotal, eller hur man nu uttalar det. Och även två stycken såna här radarsystem. Så att och dessa har redan lyft från Shenzhen i Kina. Och de eskorteras av den kinesiska flottans flankerflygplan. Men de kommer att vika av innan transportflygplanen når hit, så att säga. Och kommer då förmodligen eskorteras av San Bolivaros flygstyrkor. Det här är ju inte bra för oss om de här kommer fram, för då blir det mycket svårare för oss att göra våra uppdrag i framtiden. Så att de här transporterna måste antingen skjutas ner, eller ännu bättre, fås att landa på någon av våra flygplatser, så att vi kan lägga beslag på de här systemen istället. Så uppdraget är att skjuta ner den fientliga jakten och tvinga de här transportflygplanen att landa på Melindroso Airport. På Ninito. Och vi tvingar dem här genom att genomföra en intercept. Genom att flyga upp nära de här flygplanen och ge dem ett hotfullt meddelande. Och sen kommer de, när de byter kurs då, så ska vi följa dem in, se till att de landar ordentligt. Nu blir vi inte sådär jättemånga, men i verkligheten gör man ju detta rotevis. Där en flyger upp jämsides och tittar in i cockpit för att kunna använda handsignaler om det behövs. Medans tvåan ligger bakom då och är skjutklar om det skulle vara så att någon försöker se på några lustigheter. Så vi får väl se hur långt flygplanen räcker. Vi behöver ju även folk som fräser runt och skjuter ner eventuella jaktflyg i området. Jag tänker att Mother är den som fördelar och ser till att skickar in oss mot antingen jakt eller mot de här transportplanen då. Så vi får väl få ta det jobb vi får, så att säga. Eftersom Melindroso International ska ta emot de här transportplanen, så kommer vi inte bör vi helst inte landa där, för så att vi inte blockerar för transportplanen. Det är klart, är det nödläge kanske man kan landa på taxibanan eller sådär, men helst så ska vi bara använda Libertad International för omladdning och tankning och sånt idag. Thank you.
Ja, som jag sa innan, stick inte iväg direkt utan håll er i närheten här så blir ni taskt av Mother och sånt. Kör lyckligt igen. Man har haft ljuset kopplat till någon knapp här som man kunde helljusblinka. Scary 3 Airborne, Scary 4 Training. Shooter och company, har ni koll på jaktskorten? Inte så stor koll alls här faktiskt. Jag har bara fortsatt på den heading jag fick tidigare. Jag hörde att de var sist i klungan senaste radioanropet. 15 nautiska, de befinner sig rakt, ja, vad ska man säga, det är klockan 9. De har dragit förbi dig lite. Är jag på något? Tror jag har dem visuellt, ärligt talat. Jag bryter och undersöker okänd kontakt. Min klockan 9. Ja, det stämmer helt. Alla Scary förbereds för strid. Vi går in. Biscuit Sponge, har du knappat in radiofrekvens för våran flight attempt? Shooter Fox 2. Jag tror att jag öppnade ett för stort avstånd, men jag har fortsatta kontakter som kan tåla i alla fall. Airfix och company, ni får nog också svänga lite, ja, vänster. 218 ligger de på, 33 nautiska, de har hunnit glida förbi här nu. Shooter har visuellt på ett transportflygplan och två mindre flygplan. Min position. Scratchland, fyra mindre flygplan och ett transportflygplan visuellt. Min position klockan 12. Airfix visuellt på flyg 220 grader. Ja, det stämmer. Shuru går in och leker med transportflygplanet. Yes, Mother, Fox 5, jag har något visuellt rakt fram, klockan 12, högt, i position. Ja, det är nog förmodligen min flygplan, de är väldigt högt, jag vet inte. Det är koll på vilken höjd transportflygplan är lite. De borde vara väldigt nära er nu. Ja, då är det nog de jag har visuellt. Flygplanen flyger på 21 000. De bryter av och engagerar oss. Fox 2.
facklar där så är det förmodligen transportflygplan. Fuck, jag hoppas inte den där roboten gick iväg mot transportflygplanet nu, men ja. Shooter, Slade. Notera det då så det inte flyger av åt fel håll. Shooter, Tally, Tiger, Tally F5-or. Jag ser att vi har kontakt med F5-or. Vi är mörs där nu med Micke eller vad det nu är för vårt transportflygplan, så pass på. Från Sonica, jag tyckte det flög förbi en någon form av Micke eller A4, vad de... Jag vet inte, är det Ginger? Flanker, flanker, flanker! Jag repeterar, flanker, flanker, flanker! Du har visuellt på flanker, kinesiska flottan flanker. Ted Splash FM. Inga robotar kvar. Jag drar ner mot vattenytan, försöker lura med sig så många jag kan mot hemmabasen. Hur går det för er i A4? Lyckas ni få transportplanen att vända? De får inte komma fram till Valverde. Skjut ner dem om det inte funkar. Sporty går in mot ett transportflyg. Den vänder in. Airfix Mother, jag har blivit träffad av någonting, men har du något trafikflygplan i närheten kanske jag kan inte sätta det i alla fall. Shura har dragit med sig två stycken Tigers till vattenytan i alla fall. Mother, Airfix förbindelse. Ja, jag hör dig. Jag bara kollar över 150 grader 26. Nautiska, rakt för dig. Ghosty Mother, skulle vilja ha en bogey då? Oj, var det du? Hey, Ghost här. Det är många flygplan, jag måste hålla fast och hitta dig. Är du i merge med de andra eller var är du någonstans? Är du lyftnis? Jag ska vara i närheten av er. Shooter Splash FM. Jag har nästan typ ammunition, jag återvänder hem.
här nu att ni får dem att svänga de här transportplanen. För det första flygplanet, det har styr fortfarande rakt på Valverde. Jag vet inte riktigt. Kör i kapp.